Ja. Då höll oss på att göra klart för levering av en ny båt. Nu är oss upp i en Finnmaster Pilot 8 med twininstallation av 150. En väldigt flott packe. Här har du entrén in från badeplattformen. Och så tillkoppling för landström. Integrerade fenderhållare. Och huset på båten är lite sidestilt. Så gör det att du får en flott passage upp längs sidan, så är det lätt att bevega sig runt båten. Med förardörr som man kan smätta ut och in, och det är antingen ska lägga till eller ut och dra tegn eller vad det motiverar. Här är för övrig uteposition monterat på båten, så är det väldigt enkelt att montera när man är ute och fiska, bland annat. Sommarstid så kan man rigga upp här med en flott sättegrupp med pute och solsänglösning. Här är en klappbänk ute i sidan här nu som man kan lyfta ner, och där är också pute till. Bänken här kan man lägga ner. Så här har en arbetslys monterat på unitargen. Extra högtalare. Och det håller där för autopiloten monterat. Här är monterat en autopilot från Garmin på båten med fjärrkontroll. En kokare från Vallås. Här är ett oversiktligt skap för UV-brytare och automatsikringar. Kylskåp. Vatten, kallt och varmt. Varmt på landström. En sättegrupp som är vändbart. Vändbar seterygg, så gör att du kan sitta rättvänt när du är på tur med familjen. Så sitter alla i samma körrättning. Rigga med en skicklig Garmin. Betjening av autopilot. Bast och varme. Tröster. Radion är placerat över där. Utlåsningsdyse för varmen. Sovekupé för ett par personer. En koselig liten lugge ut av båten. Här är reda lugar. Bänk och plats till lite beklädning. Där är toalettrummet med vatten, duschslange och sjutoalett, självklart med septic tank.
Mer informasjon så er det bare å sjekke ferdbåt.no.